Mit dem Timer. Ja, okej. Det var nummer 16. Eller hur? Och där ska vara 1 minut. 14. Kolla vad det är. Det är den. Och det är den. Det är en tjock. Yes. Det får vi till så. Och sen har vi den. Det är den. Sen har vi 16 och sen har vi en låsring. Låsringen sitter redan på rätt ställe. Det är inte jag. Den sidan. Ja. Det ska inte sitta där. Nej, det passar inte. Nej. Jag tittar på det här. Där ser ni mitt utfack. Nej. Där var min stycke. Man. Jag kan ju ta med mig alla mina lyckor hemifrån eller något sånt där. Vad la du i skjutmåttet? Det står 17,2 i lägenheten. Och så får vi inte detta. Detta är strax bara 17,5. Vet du hur man använder noggrannhetsskalan på skjutmåttet? Det var inte den brickan heller alltså. Skävkant. Låt. Skävkant. Och vi hade inga andra brickor som... Jag har en jävla bricksamling i honom, men naturligtvis skulle jag inte med den. Jag har nya baklager, bilager i den här. Okay. Jag ska bara värma mig så att jag kan få byta. Annars är den här 1 mm tjock. Så tillvida var det i alla fall rätt. Nej, nej. Nej, thank you.
Så läggs det i morgonen här innan. Allvarligt talat, Alexander. Sannolikheten för att vi hittade dykarna är både ytterst omedelbart och statiskt och rättsligt. Det är normalt. Tack. Ja, då är det lätt att låta bli. Faktiskt. Om du frågar mig. Ja, det är det här. Det är det här. 17. 17, någonting. Vektor för Martin, anser jag. Den har tagit lite över 18. Den är en millimeter. Ja, det är inte mått, men det är ointressant eftersom den är inte... Den är asymmetrisk, det spelar ingen roll. 23 ska den vara i alla fall. Den är 22 där. I say this is the best we can do. Vad tar den till att titta där då? Var är klasen? Jag vet inte vad den är. Ska titta ner där och vi ska vilja ett annat grej där. Ja. För den här kommer aldrig gå så högt upp. Nej. Nej. Ja. Och det kommer att ligga tajt där alltså. Det liksom yes. Är... Så där är bara en glidbricka ja. Så att den ligger alltså, så kan, alltså, den som vi har nu lagt låsbrickan istället för den riktiga brickan, den kommer alltid att ligga tajt så. Ja. Ja, då spelar det ingen roll att den är brickan. Nej, då köper jag ditt resonemang. Då funkar det. Yes. Jag vill att du tar en högupplöst bild på detta. Ja, skulle vi ta en paus här? På våran hobbylösning. Yes. Ska lära den ångestskalan också. Jag ser den igen. För det behöver ju den veta, det var det du sa. Ja, jag behöver veta. Perfekt. Jag hittar bara en clementin, jag måste ha trillat ner den där fixen.
Alexander. Mm. Jag har något kort. Har du filmat färdigt? Ja.